Stockholms stad, det vajar flaggor på halvstång och kondoleansböcker kommer att läggas ut och så idag. Marcus Noterius har med sig Stockholms finansborgarråd Karin Wanngård. Ja, men det stämmer. Jag står här tillsammans med Karin här och först måste jag ändå fråga, vad har du för känslor? Idag är det ledsamt. Det är fruktansvärt. Det är naturligtvis en klump i magen, men samtidigt kunde vi se på det fantastiska arbete som gjordes. Stockholmarna som höll ihop under hashtaggen Open Stockholm, erbjöd skjuts för människor som inte kom hem. Och mina varmaste tankar är ju naturligtvis hos de anhöriga och familjer till de drabbade. Er krishantering för att få allt att funka, så att säga, hur har det sett ut? Ja, tyvärr har vi ju övat på händelser som dessa och den har fungerat väl. Krishanteringen var igång 8 minuter efter det inträffade och vi har arbetat hela tiden sedan dess, helt enkelt. Så att det fungerar bra. Hur repar man sig som stockholmare efter något sånt här? Ja, det gör man ju på sitt eget sätt naturligtvis. Så professionell hjälp finns. Stockholms läns landsting öppnar upp sjukhus och vård naturligtvis om man behöver den delen. Och vi kommer stärka upp för våran personal inom förskolor och skolor. Vad gör ni vidare nu då? Ja, nu handlar det om, liksom tidigt, om beslut om huruvida vi ska verksamheter öppna. Och min inriktning är att vi ska öppna upp Stockholm så snart som möjligt. Tror du att det går då? Ja, vi ser redan nu att torghandlarna är tillbaka på Hötorget. Vi ser folk i rörelser. Vi ser att vi vill mötas. Vi vill prata om det här tuffa som har hänt. Men samtidigt visa att Stockholm är en öppen stad. Tack så mycket Karin, som alltså vill visa att Stockholm är en öppen stad. Och det är väl ett bra mål efter den här hemska händelsen.